Hej och välkomna tillbaka till våran odlingskalender som vi gör så här på våren. Nu har vi kommit till april månad och ni ska få hänga med i allt det roliga vi gör här i Tunnelväxthuset under april. Häng gärna med till slutet av den här filmen så ska ni få alla våra tips för odling i april. I den här videon kommer jag gå igenom både sådd, förodling och skörd. Men jag tänker att vi börjar med sådden. Under april månad så är det dags att så sånt som växer ganska snabbt. Till exempel så vi pumpa. Vi odlar gärna de mindre sorterna som inte blir såna här superstora pumpor utan som håller sig väldigt smakrika istället. Vi ska även så växthusgurka och frilandsgurka. Bönor, vaxböna, störböna, brytböna och alla de där. Rödbeta. Och så sår vi majsen också. Majs är ju superhärligt att njuta av färska majskolvar direkt på grillen. Gurka, pumpa och zucchini tycker inte om att bli omskolade så många rötter. För de har ganska sköra rötter. Så de odlar vi direkt i lite större pluggar. Det här är ett pluggbrett som heter Quickpot 35. Men även den här 7,5 cm krukan eller vårt multipluggbrett är 9 pluggars funkar väldigt, väldigt fint till gurka och pumpaplantorna. Och då slipper vi skola om dem. De kan stå här i faktiskt hela vägen till utplantering. Det här Quickpot-brättet är ju dessutom ett jättefint omskolningsbrätte om man har andra plantor. Även de andra plantorna kan ju med fördel odlas i lite större pluggbrätten. Det här är ett Quickpot 45-brätte. Och det passar väldigt bra till bönor och majs och sånt som får stora rotsystem. Och som blir stora och kraftiga plantor väldigt snabbt. Vi startar alla plantorna inomhus så att fröerna ska gro ordentligt. Vid 22-25 grader så gror de ju så otroligt mycket bättre än här ute i Tunnelväxthuset där det kan bli lite kalla nätter. Och efter ungefär 2 veckor, då kan de flytta ut hit där det finns gott om ljus. Och om 2 veckor så är vi dessutom mitt inne i april och då är värmen här ute också. Men de får flytta in i odlingskammaren och där har vi en liten värmefläkt som ser till att det inte går under 10 grader på natten. Och den här metoden med värmefläkten den sparar ju faktiskt energi för oss jämfört med om vi skulle odla inne i huset. För där skulle vi behöva fylla på med lampor istället. Alla de här plantorna vi sår idag ska ju fortsätta odla sen på friland. Och i nästa avsnittet av odlingsdagboken kommer vi visa hur vi preparerar våra bäddar. Och vi kommer även anlägga lite permanenta bäddar i våra trädgårdsland. Så om det är någonting som du kan tänka dig vara intresserad av att titta på så kan du ju prenumerera på vår kanal. Att veta när man ska förodla saker, det handlar ju väldigt mycket om att räkna veckor fram till det är dags för utplantering. För oss kan vi till exempel plantera ut bönor sista veckan i maj. Och vi vet att bönor tar ungefär 4 veckor på sig att bli lagom stora plantor för att plantera ut. Och därför så ska vi så dem i slutet på april för att de ska vara lagom stora när vi planterar ut dem i slutet på maj. Om du går in på tips och info på vår hemsida så hittar du hela vår odlingskalender där. Men kom ihåg att det här är ju vår odlingskalender efter våra förutsättningar, efter den plats vi odlar på. Och för dig så kan det ju se ganska annorlunda ut. Du kanske bor varmare än vad vi gör eller kallare. Så därför behöver den anpassas lite efter dina förhållanden. För att ge plantorna lite mer utrymme och gynna tillväxten så skolar vi även om de plantorna som vi förodlar inomhus. Till exempel tomater, det har vi en hel del av. Men under april så brukar det även bli dags att skola om broccoli och spetskål och thai-basilika, basilika och listan är väldigt lång. Omskolning handlar ju om att successivt ge rötterna mer utrymme. Så det gäller att inte göra för stora hopp för då får man lite lata plantor där rötterna sprider sig på ytan. Det vi vill ha är ju djupa rotsystem, mycket rötter så att när solen och energin och värmen väl finns här så kan plantan skjuta upp en kraftig och fin planta. Till tomater så är det ju perfekt med de här 9-9-14 krukorna, men om ni odlar tidigare i ett lite större skäl så kan även de här 11 cm vara ett mycket bra alternativ. Gemensamt är att de är verkligen djupa och härliga. Man ser det på plantorna när det är dags att skola om på att rötterna börjar titta ut ur pluggbrättet. Och det kan ju också vara dags i april att skola om en andra gång, sånt som man redan skolat om en gång. Som purjolök till exempel, eller petuniorna. Thank you.
Redan i april så här så kan vi njuta av färska grönsaker i tunnelväxthuset. Idag är det faktiskt 31 mars och de här är precis nedsatta. Men längre fram i april så finns det flera saker vi kan skörda av. Det är rädisa, majrova, spenat, rättika, spetskål, bönor och mycket, mycket annat. Men blir man inte väldigt glad av att se de här härliga salladsplantorna? Här ska ni få alla våra tips för odling i april. Täck plantorna med en fiberduk eller en Klimata specialfiberduk som är lite miljövänligare. De skyddar nämligen inte bara plantorna mot kylan utan även mot solens UV-strålar. Plantorna som vi har odlat inomhus, de är lite känsliga mot det här med solen. Så genom att täcka dem med ett lager fiberduk så får de gradvis vänja sig vid UV-strålningen som är här inne. Känsliga växter som vill ha det varmt, de väntar vi med att sätta ut här. Till exempel paprika och chili och aubergine, de växer ju så himla dåligt om det inte är liksom runt 15-20 grader. Så de får vänta till i maj innan de får flytta ut hit till tunnelväxthuset. Men många andra plantor kan ju faktiskt flytta ut hit. Och genom att flytta ut de här så sparar vi mycket odlingsutrymme i odlingskammaren och vi kan så ännu mera plantor och få ännu mera grönsaker och ännu mera härlig blomning i våran trädgård. Så har ni tillgång till ett tunnelväxthus eller en odlingskammare eller någon yta här ute där ni kan ha en liten värmefläkt så är det verkligen jätteskönt att kunna flytta ut plantorna så här års. Om ni vill se hur vi har odlat fram det här som vi sätter i tunnelväxthuset när det är sått och hur vi har skolat om de här plantorna tidigare så finns det ju två avsnitt tidigare i odlingskalendern, del 1 och del 2, som ni kan kolla in på vår kanal. Vi syns igen nästa gång. Hej då!